böjde mig ner och skulle bara liksom ta och knyta skorna så hon hoppade så här mot ansiktet. Men inte med den här bakdelen. Ja. Ja. Du var med en lustig liten prick. Ja, du vet inte riktigt vad du ska ha. Nej. Ja. Oj. Jag tror att du vill bli lugnad. Ja, du vill bli lugnad. Mm. Ja. Men hon har, det är inga aggressionstecken. Nej, Ja. hon är bara hispig. Ja, men nu kommer lite svansen upp. Nu kommer lite svansen upp. Oj. Ja. Hej. Ja. Ja. Ja, oj, man är så kelig så man vet inte vilket håll man ska vända sig. Nej. Nej. Du vill gömma dig och du vill samtidigt vet du inte det. Eller har du ont i rumpan eller någonting? Eller ont i bakbenen? Nej. Han verkar inte ha. Ja, men du spinner ju. Nej, det gör du inte.